God jul och välkommen till Korsnäs bibliotek. Vi vill passa på att tacka allihop, oväder, som har lyddes på våra julsagor ända fram till fjärde advent. Det har varit hårt år, men vi tänker att vi kommer att vara God jul nu på er allihop och gott nytt år, så syns vi nästa år.